Vilken fin höstdag idag, eller hur Jonas? Ja, Sofia, löven är så färgglada just nu. Jag älskar när det prasslar under skorna. Jag med. Det känns verkligen som höst nu. Det blåser ganska mycket i Stockholm på hösten. Ja, och ibland regnar det hela veckan. Men det är mysigt att dricka te efter jobbet. Verkligen. Jag brukar läsa en bok när det regnar. Jag saknar sommaren lite ändå. Sommaren är härlig, men hösten har sin charm. Vad tycker du om vintern då? Vintern är vacker, men det är så kallt ibland. Jag fryser alltid om händerna på väg till jobbet. Jag också. Jag glömmer alltid mina vantar. Ska du åka skidor i år? Ja, jag planerar att åka till Åre i januari. Vad kul! Jag har aldrig varit där. Du borde åka dit någon gång. Det är jättefint. Jag vill gärna prova längdskidor. Det är ganska svårt i början, men roligt. Jag ramlar nog mycket, haha. Alla ramlar i början, det hör till. Brukar du resa någonstans på vintern? Ibland åker jag till min farmor i Luleå. Oj, där är det kallt och mycket snö, va? Ja, ibland minus 30 grader. Oj då, jag klagar aldrig mer på kylan här. Haha, nej. Hur firar du julen? Jag firar med min familj i Malmö. Vad mysigt. Brukar ni äta julskinka? Ja, och mycket sill och pepparkakor förstås. Jag älskar pepparkakor. Doften är så god. Det känns alltid speciellt inför julen. Tycker du om att jobba på vintern? Det är svårare att gå upp på morgonen. Det är så mörkt ute. Jag vet, man vill bara sova vidare. Men kontoret är varmt och trevligt, som tur är. Ja, vi dricker mycket kaffe när det är kallt. Jag tar alltid en extra kopp på eftermiddagen. Vad jobbar du helst med på vintern? Jag gillar att planera nya projekt då. Jag tycker om att ha möten på Teams. Ja, det är skönt att inte behöva gå ut. Ska vi ordna en fika för kollegorna nästa vecka? Ja, det vore trevligt. Jag kan baka bullar. Perfekt, jag köper kaffe och te. Vad gör du helst på fritiden när det är kallt? Jag tittar mycket på film och lagar mat. Jag vill lära mig att baka bröd i vinter. Det låter gott. Kan du baka surdegsbröd? Inte än, men jag ska försöka. Jag kan ge dig mitt bästa recept. Tack, då måste jag köpa mjöl och jäst. Har du någon favoritfilm att se på vintern? Jag brukar titta på gamla svenska filmer. Jag gillar Wallander, särskilt när det snöar. Jag med. Det är spännande och lagom läskigt. Ska vi gå på bio någon kväll i november? Ja, gärna. Det är mysigt när det är mörkt ute. Vi kan bjuda med några från jobbet också. Bra idé. Ju fler desto bättre. Har du några hösttraditioner från ditt hemland? Vi brukar gå till skogen och plocka svamp. Det låter trevligt. Jag har aldrig plockat svamp. Vill du följa med någon helg? Ja, gärna. Jag vill lära mig mer om svamp. Då får vi ta med oss varm choklad också. Det låter perfekt. Hösten kan vara riktigt fin. Ja, särskilt med trevligt sällskap. Snart kommer vintern, men vi hinner njuta av hösten. Ja, nu när löven faller är det så vackert här. Ska vi ta en promenad i parken imorgon också? Gärna, då kan vi prata mer om våra vinterplaner.